Yeah. Okay. Jag tänkte visa lite grann om hur man skulle kunna följa att dokumentera sin lärprocess med en iPad. Och inspiration till detta fick jag när jag var på Tidhavn och såg en pedagog som heter David Kortman, tror jag heter. Och han pratade om något som kallas för Learning Family Podcasts. Och på 7.06.32 så ska jag försöka göra en film på iPaden här. Och lite grann som TV-klocken så har jag förut lite i förväg. Jag kommer att använda mig av appen Agori. Jag har även jobbat med apparna Piccolo, Comic Book och Sketch som jag har varit. Och Agori är en fantastiskt intuitiv app där man väldigt, väldigt snabbt och enkelt ska kunna skapa en film genom intuitiva klick och drag. Det kommer att hända en del av lite fotbollsliv och då kommer jag att försöka under tiden berätta ungefär vad jag gör. Jag letar bland mina bilder som ligger i mitt bildparti här och här har jag till exempel en bild på dagens min kalender idag. Och jag visar att jag avslutar i Helsingborg samtidigt som jag ska vara här, vilket är tråkigt kan man tycka. Här har jag fått i bilden på vägen lite dokumentation av det möte som jag var på i Helsingborg. Tänkte jag lägga till lite grejer här, nämligen sånt som jag har tagit här. Det ligger i min bildbibliotek, det ligger i min kamerarulle. Och jag tänkte då, där nere ser jag en tidslinje och då där jag plockar ner mitt material. Det ska vi se, längst upp här har vi klockan 4, kommer fram, jag tog bild på klockan, så här. Och då träffade jag några trevliga pedagoger utanför som jag filmade. Jag tror att jag har en filmsnutt här som jag vill lägga in och då lägger jag efter klockan, klickar där. Och sen så har vi då kommit fram till, jag växlar till bilden. Jag har kommit fram till Teach Me to See, där det betyder den bilden. Och jag har ju träffat Hannes här som visar gosigt. Jag vill också gärna ha med min bild. Jag är på Östergymnasiet. Det kanske jag ska lägga lite före. Det var vår och fingret och flytta den dit jag vill ha den. Före den här bilden så, tänkte jag. Och avslutningsvis så har jag en liten filmsnutt när jag kommer in här i den här lokalen. Och innan jag avslutar den här filmen så tänkte jag filma den så själv. Och då tar jag fram kameran, växlar den till mig själv och sätter igång den. Så, och då är jag så här och filmar detta live och här har jag publiken. Det kan vi vinka. Hej hej. Tack så mycket. Det här känns ju att det har 320 sekunder på mig. Det är som en dans. Stäng av den. Använd den. Så, och här ligger den för snuten. Här har jag trevligt att jag får musik. Jag får berätta. Och då trycker jag på den. Hannes, har vi just en ljudknapp? Den här finns en pass. Nej. Och han visar. Och då väntar jag här, det finns lite temamusik och eftersom jag har en lång resa idag så väljer jag den som heter Resa och det lägger sig musiken här bakom. Så här, det ser man som en grön text. Och nu är jag här för text till det här och då trycker jag på inspelningsknappen. Spela in. Nu ska vi se en dag i en hypotekpedagogs liv. Nu tar jag inte upp det, jag får en till. Jag har ett gulband här, för det här trillade ut hela tiden. En dag i en hypotekpedagogs liv.
Så. Och den använder vi. Klicka på spara. Och då ser man det som är lite blå här. Nu har jag tagit på mig. Filmen i sig är 2.35. Så den får ni se färdigt på YouTube. Jag är färdig med filmen. Jag trycker på ut här. Och väljer att ladda upp den på YouTube. Då har jag mitt konto. Ost 75 på YouTube. Och jag vill ha den olistad och dela där. Och nu ligger den snart på YouTube. Och jag vill säga att jag avbryter det. Och så tittar vi på så långt vi hinner helt enkelt. Resten får vi se på YouTube då. Jag lägger upp den direkt. Tack så mycket, Olle. Har du med dig? Det verkar som att vi har väldigt stora problem nu, så att säga att det är en rådgång i den här fjol, så vi får verkligen hoppas att vi får en ordning på det. Han får ju höra att man har en tjej på medieprogrammet, så vi har tydligt att göra det. Är det någon som har frågat Olle här inne? För ni har det väl? Det var lite frågor om vad det var för app du använde. Det kostade 15 kronor. Sen hade jag Sketch som är ett väldigt bra skärmdumpsverktyg där man direkt kan gå och skriva. Jag hade gärna visat det men haft lite mer tid. Sen använde jag ett par som är Piccolar som är väldigt trevligt och intuitivt att skapa kolar med bilder. Och slutligen så använde jag mig också av Comic Book för att skapa den här bilden på Dolica. Det kostar också några kronor. Jag har lett upp det här med en bostad i min annan här.